Första vinsten på kanalen. Och jävla 13 kills, ja, det är bra jobbat. Det är jävligt bra jobbat. Det är ju historiskt får man ändå säga. En vinst idag, det måste ju vara alltså. Ja, för fan. Kom igen. Ja, kom igen. Kom igen. Kom igen, kom igen. Fan, ljudet är lite lågt. Det funkar. Kör vi längst upp eller? Det kommer vara kaos sen. Nej, det var fan lugnt här. Fan, det är ingen här. Det är för att de vet att vi var på väg. Ja, de visste det. Det är Lighthouse-kungarna som kommer. Oh, det var ett tag sedan jag spelade. Jag har plöjt också redan. Om ni kör. Gött. Skitbra. Bra, ni som kollar, gött att ni skickar lite invites. Jag kollar på det efter andra matchen. Vi tar in en fjärde sen också, va, grabbar? Ja, absolut. Okej, okay, fan, jag måste boka också. Skrik om du behöver hjälp. Det vet ni att jag behöver. Ska vi gå hit part? Ta den här skäven typ. Ja, kan vi då? Ta den här skäven. Ja. Shit, lugn start eller? Ja, väldigt lugn. Ja, lite väl lugn. Ja, så här lugnt brukar det aldrig vara. Där hänger vi vidare. Det är folk som frågar efter loadout tips. Jag kan säga så här att jag är inte rätt person att ge det, för jag har en loadout från 2017 typ. Pulumiot bas B heter han, va? Ja, bas B och pulumiot med bas. Ja. Här hittar vi någonting. Vi köper en loadout eller? Vi har massa cash. Ja, det kan vi göra. Yes, vi gör det. Hade ni tillräckligt? Ja. Ta lite cash och köp något fint, grabbar. Köp något gött. Köp något fint. Köpa EV eller? Ja. Eller self. Ja, men self har vi. Jag hade inte det, va? Jo, alla har self. I början är Rebirth. I början har man det. Grabbar. Jag köpte något self nu. Brann du 4000 på den skiten nu? Varför gjorde jag det? Ja, det var ju 2 i alla fall. Nej, det är roligt att jag har ju fan inte det. Jo, det hade jag. Det hade jag. Jävlar, jag trodde jag blev blåst på 4000. Så! Ja, men 2 är ju bättre än 1 i alla fall. Och kolla vad läget. Ska vi gå uppåt kanske? Fan. Ja, jag tycker det. Vart är alla? Ja, vad fan är alla? Nej, jättekonstigt. Jag tror de är här. Nej. Jo, det är gubbar där. Vänta. Helvete. Nej, det var mina. Vad hände? Åh, jävlar. Ja. Kom ner här. Ja, bra. Det är 3 stycken. Bra, Henry. Fan. Han andra är topp, alltså. Han kommer selfa nu. Jag kommer in. Ja. Det var lagt 40 miner där. Var det lugnt i rummet, eller? Ända, nej. Snyggt, Elias. Han kommer resa nu, ja. Han är finish. Det är 2 till utanför. Här nere. Ja. Jag är med. Nej, fan, det är fullt bak. Var det sen? Ja, de är där. Ja. Ska vi third-parta? Jag är doppade in. Ja, precision. Bra, helvete. Jag doppar in på dig. Och jag lagt den precision. Bra, Luke. Jävla sniper. Skjuter i... Skjuter i intet. En är nere. Det är fler. Han kommer. Bakom dig. Hur går du? Crack.
Nej! Då. Så, är klar. Snyggt, grabbar. Bra jobbat. Ja, bra. Ja, ja. Grabbar, ja. Kommer fler gubbar under jorden, tror jag. Gör det. I under jorden. Under jorden. De är... Ja, jag tror fan det alltså. Nej, de är över, tror jag. I underjorden. Jag vet fan, vad fan kallar man det? Jo, de är, de måste vara här någonstans. Ja, de är över oss. De är över, de är över. Okej, okej. Man kan ta ship här, med vänner. Känns lite risky, vi kanske ska... De fightas här uppe, Serparty kanske. Ja, vi hänger med. Här inne. Minis ett lag. Ja. Den blir tuff alltså. Åh jävlar vad det stormade ut killar där. Ja. Helvete. Åh jävlar. En är nere i alla fall. De resar en grabb. Ja. Men fan! Nej. Helvete. Jag väntar grabbar. Jag kör. Bra. Jag står där nere. Inte värmt upp än alltså. Fy fan. Jäklar. 60 kvadrar. Ja, de var ganska svettiga va? Kanske är, ja, kanske är dumt att gå upp där igen då. Gas is moving. Det låter loadat den. Your squad mates back on station. Ja, de är uppe på taket där. Ja, jag doppar på dig strax. Ja. Är han längst upp? Ja, det är två lag som fightas runt om. De kommer här nu. Oh, jävla här nere luggade ut. De kommer här nu. Oh. De gick förbi mig, ta mig fan. Ja, jag skjuter där. Ja, ja precision. Just snyggt. Klättrar upp på det där taket. Oj, folk skjuter mig bakifrån. De är inte... Okej, okay. De är på... första våningen här nu, vad som du vet. Ja, jag pushar. Nej, alla är toppen, det var två. Alltså det är så svårt att kassilera, de är över liksom. Ja, oh, vilket jävla warm-up game det här är, alltså helvete. Oh, han är... Ah, det är dåligt av mig alltså. Nej, vi får inte dö så här. Det är nog 10 sekunder, klarar. Han kastar fan kniv, jag sprang som en jävla idiot till där. Ja, de är fan bra nu. Alltså är det jag som är otroligt dålig alltså. Nej. Första grejen. Så kan det inte vara. Nej. Jag menar det. Tyckte du droppa loadie typ eller? Eller de är ju proffs de här grabbarna. Nej, men fan droppa loadie. Skulle jag ha gjort. Jag försöker. Det är typ... Det är inte mycket kvar att sig. Ja, jag drar in på loadie också. Nej. Ja, lov är safe. Var det grönt eller? Ja. Ja, lov fightas där och... Fan, ska vi tänka lite i cirkel eller hur gör vi? Ja, vi tänker cirkel. Det är folk vill lighta oss, där vill man ju vara egentligen. Oof. Oj! Oof. Det är oss. Är vi droppar in? Fan, vart är bäst att vara? Sitta så jävla illa alltså. Ja! Oh, snyggt. Ja, yes. 54 skott. Ja, det var långt bort. Pulmiotten är inte bra längre alltså. Så säger jag. Är det inte det? Bara för att jag inte kan sikta. Nej, men jag tycker det är kul. Ja, exakt. Jag tycker det är kul, han har blivit mer... vad säger man? Alltså högre om man säger. Mer rekylig. Mer rekylig. Oh god. Oj, det är folk nära, jag hörde. Ja, det är folk, ja. Han snubbe droppar in. De är över oss. Ja, där nere, där nere. Jalla, kisa. Akta. Kom en till. Vad fan, 30 skottar han här. Jävla idiot alltså. Har någon en platta över eller? Nej, faktiskt inte. Nej, jag har inte det. Jag också. Det är en tjej som stönar i micken, hör ni det? Lät så. Ja, hon håller på. Jag vet inte. Ja. Nej, vad fan, de måste stenkoll på oss. Ja. Ja. Jag tror vi kliver ut här så. Rotta höger.
Ja, lighthouse är ockuperad. Vi är här. Aj! Skjut tillbaka. Ja, de är ovanför. De är ovanför oss här också. Helvete. Det fanns en ingång här. Fan. Ja, jag är nere i det här huset. Hey, jag kommer under till dig. Vad ser du? Ja, vad fan hette en camper? Åh, oh, herregud. He was not happy. Oh, I got people with Anya. Resurgence has been deactivated. This is the end game. Enemy soldier incoming. Ja, de är. Åh, fy fan. Grabbar. Åh, nu, det är jättebra. Hela jävla inget kommer komma nu. De hör. 5 sekunder, är du klar eller? De hör mig med. Fan vad dum jag vet. Kom igen, Luke. Ah, men du! Nej, men du, sex på du eller? Vad är helt uppe med? Han bara, hallå grabbar! Nej, vad fan, ja, vad gör vi? Rebirth på sidan också. Kom igen gubbar! Det där. Vad är planen då? Men jag har ju råd att köpa dem, vi droppar på Playstation här, ska vi köpa tillbaka. Ja! Oh, landa snabbt nu grabbar! Oh, det var jag vi köpte innan, kom igen! Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! Bra! Bra, bra, bra! Då ska vi luta här, det finns massa... Ah, precision! Akta dig för helvete! Precis, oh jävlar, det blir spännande! Grabbar, det är gubbar där! Ja, bra pings! Ska vi röra oss här då? Det är i cirkel! Jag tar helikoptern! Ja. Jag kör! Jag kör helikoptern! Tar du helikoptern? Du! Allt eller inget! See you later! Men kör vi helikoptern i verkligheten då också eller? Aj, aj, det här var ingen bra idé. Det var ingen bra idé. Alltså, vad är det här för zon? Grabbar, vi måste sticka snabbt nu alltså. Ja, tack. Eller vi måste vara i cirka. Jag vet, inte om det här är bra eller om det är otroligt dåligt alltså. Jävlar, de skjuter. Där är folk, där är folk. Måste hålla dem nu. Ja. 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 Där är helt jävla öppet, så de springer där och... Men ni är ju ganska... Ni är ganska... Jag bara shotgun. Peter. Får du bara shotgun? Vänster, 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 vänster! Håll vänster. Oh, aj, moskito. Aj, moskito. Helvete. Down. Röv, en till, det kommer, röv. Åh, det är synd, det är synd. Jävlar. Jag trodde det skulle ge någonting där när jag kastade helikoptern på dem. Jag tänkte det här är ett genidrag alltså. Men det var det inte. Nej, det är snacka om en warm-up game för mig eller vad? Ja, för fan. Kom igen nu. Yes, yes. Vänta lite, kan vi gå ut en gång så tar vi in Hanman och se om han kan komma in. Vad jag fördelar min dator? Jag har en bärbar dator som är här. Så det... Jag har ingen aning. Ska vi se. Det är en processor i. Sen är det ett grafikkort och lite sådär. Jag skulle vi dra in Hanman eller vad heter han? Ja, vi ska kolla. Om jag fått den requesten. Vilken där? Alltså, jag har lite svårt att se. Vart fan ser man sina friends invites, om man säger. Ja, just det. Han mallar till mig. Men jag ser honom inte online. Är han inte online? Nej, eller han är säkert det, men det är klart som buggar, vet. Den var där nere, skrev han. Där är han, ja. Vad fan. Så. Jag kan inte invita honom. Nej, men han ska vara inne. Du kan gå med mig nu, Arman. Okej. Tarik. Har också frågat. Ja, men absolut. Vi ska kolla här nu. Vi kör några stycken och så ser vi vad som händer. Ja då. Ja, men grymt. Vi ska se om jag missar någonting här. I chatten. Ja. Din cam är blurrig. Jag vet, det är lite svårt att hitta fokus ibland. Men...
Tjena! Tja, Handman. Tjena, gubbar. Det är Handman, hur är läget? Ja, men det är bra, det är bra. Var kommer du ifrån? Jag kommer från Karlskrona, men sitter i Malmö och gibbar, så... Åh, oh, nice, nice. Fan vad nice. Ja, det funkar det. Men, du, eller vad du bor i Karlskrona, vad gör du i Malmö då? Eller har du åkt hit för att gibba? Nej, jag bor i Malmö sen... Ja, precis, jag hostar långt. Nej, men jag bor här nu, så ah, du... jag har... Okej. Okay. Ja, precis. Fan vad nice. Nice, så nice. Så på den vägen är det. Yes, är du redo för en liten quad? Ja, 100%. Jag är redan uppvärmd, så det ska nog funka. Åh, jävlar. Alltså... Åh, oh, jävlar, nu. Upp till bevis då. Nej, usch, du... nej, usch, inga krav. Nej. Är du duktig? Kan du säga, kan du svara på den frågan? Oh, måste man säga. Jag får, jo, men jag är väl decent. Jävlar, du får bära då nu. Då är man bra. Ja, då är man bra. Jag håller tummarna för att vi spelar bra tillsammans. Så kan vi säga. Ödmjuk också. Han, alltså, han kan ju vara proffs för fan. Jag har ingen aning. Vi kör, det blir spännande. Nej. Jobbigt med förväntningar. vi har inte fått en enda vinst på... nu har jag bara spelat. Är det tredje gången? En jävla vinst borde vi kunna lösa, tror jag. Lukas, du är på oss lite. Är jag leader? Ja. Ja, det är det nog. Resurgence quads. Vad betyder boomer? Är det att man är sämst eller? Eller att man är noob? Nej, det är att du är man inte fattar referenser och så. Ja. Ja, men det man är boomer liksom. Det kan mycket väl samma. Det kan mycket väl samma, kan jag säga. Grabbar, jag ska gå men på. Du är inte så gammal. Nej, jag är bara 45 liksom. Vad är du? 25. Nej. Gissa en gång. Du vet inte hur gammal jag är. Ja, men Lukas, vi gjorde det här förra gången också. Vi hamnade i samma mönster igen. Jo, jag vet, men inte med nya. Alltså med nej. Hanman. Med Hanman. Det är kul att ni uttalar det. Alltså, ja, Hanman brukar jag säga, men Hanman funkar. Hanman? Ja. Är det Hanman? Jag vet inte fan. Hanman, jag väntar på honom. Vad är det? Ja, grabbar. Jag går på toa så länge. Vad ska vi kalla dig, Hanman? Är det Hanman eller ja. Vad? Alltså, jag heter Hans, men säg Hanman eller Hanman. Funkar vilket då? Ja. Nej, kom igen nu, boys. Ja, det har vi. Fan, vad den laddar. Då var jag tillbaka, va? Nej, men välkommen. Tycker ni jag pissar mycket när jag streamar? Nej, inte alls. Alltså... Det men får... du är väl lite känd för att vara en kissare? Ja, men det är lite så. Det... Ja, alltså, jag tror jag pissar i genomsnitt. En stream på 2 timmar, det är typ 7 gånger på riktigt, alltså. Helt otroligt. Och nu vet alla det. Ja. Men det är ju... Men är det av någon speciell anledning eller har du bara accepterat det i en liten blåsa liksom? Nej, men du vet, när jag dricker, alltså när, på förfest liksom, folk fattar inte att det är sant. Ja. Det kan vara på riktigt var 10:e minut. Ja. Folk tror jag skojar och det roliga är att det går otroligt snabbt också. Du vet så här, det är som att... Men du vet, en hund kissar. Så här, ja, 5 sekunder, sen är jag tillbaka. Jag minns ju det från era promilleavsnitt. Så ska jag alltid säga hur snabb du är. Ja, exakt. Exakt. Ja, just det. Exakt.
Nej, men det är min curse i livet då. Men det är ju jävligt. Jag tycker också, för övrigt, den compilation när Kalle avbryter dig, den är fan underbar. Ja, men den är ju guld. Och det roliga är att det här är ju... Kalle tänker ju inte på sånt här. Och det är ju inte jag heller. Nej. Jag är disträd som en jävla träbit alltså. Men just då så försökte jag säga till honom, alltså du avbryter mig hela tiden. Han bara, nej, jag är inte alls det. Så det blev en passande compilation där, ja. Så det är ju 100% Kalle när han är dragen. Yes, då är det dags. Jag knäppte faktiskt en öl. Då kör vi. En öl nu, tänkte jag. Ska man göra det själv kanske? Spela. Ja, men den är fin. Ja, men det, gör du som du vill, men det är ju väldigt gott. Jag håller med. Men du Lukas, vad som vore bättre än en Joluka kanske? Joluka Lada? De är finns slut på Systembolaget. Ja, men jag tänkte en liten plugg här. Det är smart. Säg det gärna en gång till. nej, fan. Så ser man hur du höjer liksom voice. Ska vi ta den kanske, helikopterplattan? Nej, det blir skönt. Ja, det blir bra. Det blir bra. Är du en helikopterman, honman? Ja, men den är rätt trevlig ändå. Man är inte alltid blottad. Det är inte bara vi. Oj då, nej. Oj, fan. De plockar en mid där. Oj, jävlar. Bakom helikoptern. Nej. Nu, jag bara springer in. Tror de är mid där? Ja, han plockar med headshot i luften. What? Helvete. Fan, var det ingen mer? Jo, ja. Inga vapen. Jättebort. Hitta inget vapen här. Vart, vilket håll var de åt? Jag pingar dem. Tror de är på. Ja, de är där borta. Ja, där. Dan. Jag hänger på. Nu. Så. Hans teammates är där borta. Nej, vänta. Där borta. Yes, jag kommer... Alltså är det inte... Ingången. Ser ni pingarna på skärmen liksom? Jag tycker det är så... Ja, men om du pingar så här vart vi ska eller så där. Jag tycker det är så jävla otydligt. Ja. Incoming. Ja. Jag tror han är på tag. Nej, var han inte. Ja, han är... Ja. Oh, snyggt. Snyggt, Lukas. Snyggt. Thank you. Så är det. Jag kollar ner då. Så ska de tas! Man säger så. Det verkar vara lugnt inomhus också. Ja, det är väldigt lugnt. Ja. Det är gubbar här borta också. De står på taket där borta. Ja, det är fullt här borta. Behöver du plattor strax? Mårter! Jajamän. Ja, fan Mårter. Fan, det är ju jättemånga här. Jävlar vad... Ja, det är livat här. Oh, den håller på. De är, jag tror de är över oss. Jo, de är den. Oj. Vad det är. Jag kommer se om jag kan resta dig strax. Ja, tackar. Har du plates också? Nej, jag har beslut på dem tyvärr. Jag vill också träffa dem. Ja, för det. Kom in här. De är rakt över oss nu, Lucke. Yes. Hur fan kommer man upp då? Eller? Finns trappa inom oss? Ja, de är precis där. De är precis vid. Vid trappan? Ja. Ja, jag träffar mig själv. Bakom. Crack. Ja. Lugnt. Snyggt. Bra, tack. En till utanför. Bakom. Ja, snyggt. Snyggt. Utanför är det två. Ja, ja. Då. Bra. Ta bilen. Ja. Hej! Aj, du skämtar! Helvete! Tre sekunder! Det är lugnt, respawn in 2. Ja, det är bra, det är bra. Ja. Uff. Tror du var kört där? Ja, det var nära. Ska vi köra? Ska vi se om... Jag landar här. Nej, det är fan gubbar överallt. Ja, de är på mig. Ja. Ja.
jag kommer på dig. Tog en av dem, en av dem. Åh, oh, jag går på loadout. Jag går på loadout. Är den på mig? En annan i postback. Ja. Vänta. Nyss. Helvete. Det är två mot en, de var två här. Just, just, just. Fan. Just nu är det grönt på loadout. Ja, ah, där inne. Ah. Helvete. Vilket det var du på? Ja. 14 sekunder. Nu är det riktigt sikt. Ja, det kommer ju från ingenstans känns som. Det är grönt. Vad var det för vapen då? Fick ni någon i teamet eller? Ja, jag fick en. Men det är fullt lag i kyrkan. Ja. Ja, du faller inte därifrån. Det är grönt. Ja, det är grönt på loadout. Ja. Yes. Blandade loadout. Jag kommer ner med helikoptern. Vad fan är det här? Är det Max Ammo? Nej, folk på loadout. Ja, Max Ammo. Jag smakar. Vad fan är han? Där uppe. Det var... Alltså, och så byta vapen efter det. Fan inte sitta med den här jäveln. Ja, den är inte lika bra längre. Filmet då. Nej. Eller, ja, jag tycker verkligen inte. Jag ska byta. Ja, men den skadar ju otroligt mycket. Ja, men jag tror... Jo, men det är bra. Men jag tror... Det kan vara så att jag har tänkt mig inställningarna. Vad det är för... Vad man ska ha, liksom. Ja, just det. Nu vill du doppa in. Yes. Där på våran lådat. Ja. Japp. Jag håller fram den sidan. Två här fram. Är det två? Vänta. Lägga vägen. Stoppat ner vattnet eller? Säker vattnet. Det är på den byggnaden också tror jag. Ja. Nej, nu står jag bara och står. Den här. Ja. Ja. Han är i vattnet. Han är... Om då, han har ett HP. Ser du han eller? Skita som fan. Nej, han stack upp i vattnet där, han måste andas. Ska se, det är fler folk mot husen. Vi ser bakifrån. Ja, precis ovanför. Ja. Ja, ja. Det var dem. Ja. Hoppa. Ja, men du, in då. Men, vad fan, jag kan inte gå in i helikoptern. Var det direkt han död? Ja. Jag tror en landar in, va? Ja, jag går upp och kollar. Ja, sagt, vet för fan inte vad jag håller på med. Hör du folk här, Lukas? Jag flashar mig själv. Jag tror de är på taket, va? Ja, jag tror också. Ja, vi pushar upp tillsammans. Nej. Det var lugnt. De är på andra sidan. Ja. Grumping. Ja, de är fortfarande där borta. Ska vi se om vi kan flytta oss härifrån? Ja. Det här var riktigt dålig ställe, faktiskt. Var plates också. Också, Lukas. Den är ju... Vi är på UV, grabbar. Oh, en inne! En här inne i huset. Jag kommer ner. Det kommer två. Ja, han stack upp. Nerifrån. Kommer fler nerifrån, eller? Mm. Snyggt. Jag har selfless här. Jag är på taket nu. Ja, UV, pappa. Snyggt. Ja, ni ser på UV. Ja. Ja, jag tar mina grejer igen. Borta ner. Oj, han är precis där nere för. Ja, en är precis där. Han är inne. Ja, han är jättegott, han är. Ja, han stack ut precis, så det... Så. De är där borta. Jag köpte långa tröja. Gör på moskita. En uppe. Hur många? Två tror jag. Okej. Jag tror det. En down. En på bord. Snyggt. En till down. Snyggt. Okej, push in nu då. Bra, grabbar. Röken blir mindre också.
Ja, det. Eller cirkeln. Vi ser. Ja, jag går in på mina grejer. Åh, vad roligt. Där. Crack. Vi tar och gör det långt. Ja, cirkel. Okej. Ja, cirkel. Det är minst två. Ping vart? Ja. Ja. Snyggt. En till i det här huset. Ja. Vi måste dra för zonen. Ja, vi får dra. Ja, de kommer komma på ögersidan här framme nu. Jag har dem komma. Är landat nära? Han är på taket. Han är down här. Fast fast det ut. Bakom mig. Ja, kommer. Det kommer fler. Det är till också. En bakom. Ja. Där bakom. Ja. Nej, de är i huset. Åh, oh, det är så många. Det är två där uppe. Ja, röv. Ja. Nej, jag dör. Helvete boys. Fan. Ah! Snyggt. Det var en person kvar. En kvar. Snyggt. Jag vet fan om jag hinner här. Oh, det var stims. Grymt. Så ja. Det är fler här framme. Åh! Röv. Nej! Ja men kör, jag dör, jag kommer, eller är det... Ja. Eller... Nej! Eller andra vinter. Nej! Nej, men det är lugnt. Helvete. Helvete. Du kommer tillbaka ändå om du gör... De är... Du är down. Ah, fan. Snyggt han, mannen. Ja. Du kommer tillbaka, tror jag. Ja, det gör du. Åh! Nej. Jag köper tillbaka dig. Nej, jag kommer tillbaka. Nej, men... Ja, jag kör tillbaka. Jag har lite lödat i alla fall. Jag vill stacks. Ja, ska jag köpa alla utav då? Det är 11 gubbar kvar, grabbar. Kom igen. Bara casha dig, Hanna. Ja, droppa. Tack. Droppa här på lådet, grabbar. En... Oj, fan också. Jag har råd med dem. Har vi råd med en juvi så hade det varit tacksam. Grabbar! Lukas, du kanske har... Ja, Lukas har... Det är 13 gubbar kvar, för fan. Kom igen. Ja, vi har det. Ja, kom igen nu. Vi måste rota med cirkeln alltså snabbt nu. Gossar, rota om ja, cirkeln nu. Ja. Och vad är det för zon då? Det är bara vatten. Hej då. Fight. Är det någon som har en platta eller? Jag hittar en. Ja, jag vet. Okej. Du måste fan hålla upp nu. Jag kan säga 3. Åh, fan vad schysst. Tack. Vi får ta high ground här, va? Ja, vi tar high ground. Du, ni ser ju bakom här. Det är två lag där på camping. Kan vi... Åh, mosquito! Skjut iväg den. Jag gör det slutligen. Det är skitbra att vara i det här tornet. Ja, men vi kör upp här. Högst upp här. Jag tror det är gubbar här. Nej, det var ni som stack upp. Kom igen. Ja. Det är inte mycket kvar. Här är skitbra att vara. Kom igen, gubbar. High ground. Vad där har vi? Sniper där borta. Sniper där. Inte pika. Nej. Det är två lag kvar. Passande att dra upp den moskiton här. Ja, faktiskt. Det är jävlar helvete. Va? Ja. Du skojar. Det var det bra. De droppar in på oss. Va? Jag vet inte om det är... Men vad fan är det för i? En är där, sniper. Nej, sorry grabbar. Sorry alltså. Nej, det är inte lugnt. Ja, det är lugnt. Vi har cykeln. Det är skitbra. Inte pika, grabbar. Vi måste låta de andra fightas först. Ja. Nej, inte pika. Inte pika. Vad tror du jag gör? Nej, de fightas nu. Vi måste förkorta nu. Ja. Jag kan hålla. En dag. Snyggt, Hurricane. Där. Helvete. Oh, den är så snipen. Oh. Ja, han är snabb alltså på riktigt. Kan vara fan. Ja, en är rakt under oss, de har ju försökt att köpa i vårt rum nu. Jag försöker hålla en härifrån i alla fall. Jag tror de kommer trappan. Oj, de flärar tillbaka en person. Akta, han snipar, what the fuck. Han kommer tillbaka. Jag har inga plates, ska bra. Inte heller. Ja, jag kan inte ha plates, jag kan droppa. Där har ni 3 i alla fall. Ja, det är väldigt bra. Snyggt! Skåpa, det är ett lag kvar. 3 pers. Ett lag kvar. Kom igen nu. Kom igen nu, gubbar. Håller du någon annan sidan trappan? Fan vad skits. Tack. Locka mig på köp här, tror jag. Yes.
cirkeln. Vi måste hoppa grabbar i så fall. Ja. Men vi hoppar och solver dem i cirkeln. Alltså egentligen borde vi vara där bakom. Men det är... men där är cirkeln. Jag kommer. Jag har en god trappa. Man kan dra på ner här på grön. Ska vi testa det då? Ja. Nej, de kommer i trappan. De kommer i trappan. En nere. Bra, Lukas! En nere. Fan, vad bra! Jag hoppar ner med dig. Helvete! Vi ser, här inne är det lugnt alltså. De är i trappan, han gick i trappan alltså. Vad fan är de? De kommer dö i gasen. Ja, men det finns en till nedvåning. Det är två till. Det är två. Ja, det finns fan nedvåning. Men det är lugnt. Ja, jag tror de är under. Akta gasen. Ja, han är under. Aj, nej. Bara, en kvar. Han är stannad. Han är stannad. Så jag! Så jag! Så jag, ja. Så jag gubbar! Bra! Fan vad nice! Oj, Bink! Tack så jättemycket för att du är med. Eller sabbar. Fan vad gött grabbar! Jag måste ha ont i axlarna. Alltså snälla 13 kills, vad fan? Nej. Snyggt spelat! Och jävla, 13 kills, hade bra jobbat. Det är jävligt bra jobbat. Första vinsten på kanalen. Det är ju historiskt får man ändå säga. Jag tycker ändå mina två kills, de var ju också viktiga. Det är Fabio Joe survivor då. Ja, vi får inte glömma det, Stax. Ja, det är alltid så här som bullshit, man blir så här administratör och antingen så här man sitter man vid en dator eller så är man en killer. Big Guns, det är det de kallar mig. Big ja. Det där är bra. Vi kör igen va? Nej. Jävlar. Ja, kom igen. Vi kör igen. Bra spelat. Det var jävla intens i slutet alltså. Man blir nervös också. Absolut. Det är bara skicka till Lukas Bertil och så lägger jag till Tarik, vad heter du nu igen? Kan du skriva det? Spelar du med någon som spelar PS4? Nej. Där går gränsen alltså. Det är klart jag är. Spelar fan ingen roll. Ni som kollar, är det någon som hade kunnat säga emotes så hade det varit askul. Vet ni hur man gör det, grabbar? Jag har aldrig fattat den här grejen. Nej. Jag har dålig koll på sånt faktiskt. Men jag kan göra lite research. Men Saxan, vill du också moderera? Jag behöver lite folk som kan lösa. Absolut. Så folk kommenterar alltid så här, du behöver mods. Jag tycker ändå det ser bra ut i chatten, men... Ja, men fan, alltså Lucke ibland så märker man att det spårar ur i den här chatten. Alltså? Ja, men vissa har ju kommit in och skrivit helt galna grejer. Den är ändå relativt färdig. Ja, det är absolut. Alltså jag känner, Lucke, din målgrupp känns ju inte som att det är folk som är liksom gör för galna grejer. Hoppas inte. Nej, det är inga legister liksom. Om jag säger så här, ni såg ju den gången jag läser på engelska när jag spelar schack. Ja, exakt. Det finns på det. Har det inte blivit en TikTok av detta eller? Jo, jag såg det på TikTok. Men den tas bort då eller hur funkar det? Ja, precis. Ja. Det, alltså, jag... ja, nej, det är för lätt att lura mig, tror jag. Det är väldigt lätt. Lucke, vart droppar vi? Lighthouse. Såklart. Lighthouse. En gammal service. Bästa ställe. Jag gillar att vi har landat Lighthouse varje gång, inte vunnit. Sen droppar vi på ett annat ställe. Och så direkt... Oj, det är längst upp! Kör! Är det crack? Jag råkar ramla ner.
Det är sånt jävla kalas här, va? Jag håller en med strax. Ja, det är bäst. Bring out the big guns. Är det folk uppe eller? Ja. Wow, du såg min biggande. Nej, du kan ta. Åh, herregud. Du, jag kommer in som ett skott nu. Kolla på det här. Ja. Om du jävlar lyckas. Är ni längst upp, eller? Är ni i trappan? Men jag är ju i trappan. Ah, där var han. Ja, men där uppe. Ah, fick en. En är det. Det är många där uppe. Ja, det är tre pers där uppe. Nej. Ta vapen här. Där med. Ha! Helke. Aj, vad fan? Hej. Jag tror han var död först. Nej, han fastnade. Yes. Är du där uppe, Lukas, eller? Ja, jag är längst upp. Men det är gubbar på andra våningen. Åh, oh, jävlar! Det är jättemånga! Fullt lag här ute. Ja, vi håller trappan här. Jag gör det. Ja, man kommer in. Kom här! Fick en av dem. Ja, jag var. Nej, fan. Nu gick Lukas. Var det en till? Nej, det är synd att han finishar det. Och den landar på taket. Kommer nog komma upp till taket. Ja. Jag får 12 plays. Aj, va? Va? Jag trodde det var ni. Men vi står ju med pistoler. Det landar in, bra lucka. Härligt. Ja, men nu jävlar. Men här kan, hur, här kan vi inte stå. Nej, ni kan inte. Så utifrån. Ja, men det kommer. Det är ju en. Och de är folk. Och det är två lag som fightar. Jag lockar med pistolen här. Det är faktiskt. Det är två lag. Ja. Ja. Det är fler boys där inne, Luke. Hoppa. Jag tror jag blir. Nej, det var en dik. Åh, oh, han tog den! Åh! Oh. Nej! Har du skjutit honom? Har du skjutit honom? Så ja. Så ja. Luke, du bara vände och sprang. Nej! Här ute! Oh, det är fler. Jajamän, det är fler. Åh! Oh. Vänta, jag tar det. Nej. Inte så här. Men ladda. Jag går in och tar han. Nej. Nej, jag måste inte ut. Jag håller inte. Nej, det där var bra. Oh. Tick. Jag skjuter ut. Det kryllar av dem här uppe alltså. Jag hade inte behövt göra. Aj, fan. Oh. En droppa lighta sen. Ja, det. Down. Oh. Oj, förlåt. Oj, det var ett skrik. Förlåt. Nej. Det var för sig. Uff. Oj, jävlar, är de ryssar? Bra. Vi är med i alla fall. Kom in fler. Ja, nej, trappan. Ja. Lycka, du är fighter, kids. Nej, vad var det sista? Du skämtar. Sabbar jag det? Jag trodde ni var inne. Fan. Nej, ni var inte inne, grabbar. Nej, det är lugnt. Nej, du skämtar. Nej, men då skulle jag... Sorry, grabbar. Vi kör nu. Vilket jävla antiklim. Jag trodde ni var inne, grabbar. Jag sa det precis när jag föll ut fallskärmen. Men vad fan, ni är med på banan. Nej, vi kör igen. Mamma, man är sån teamplayer. Man bara hoppar in i smeten. Fan också. Nej, det var en missuppfattning. Legenderna under sekt 10. Är det på Warzone eller är det på PS? Man, jag är så jävla dum ut. Jävlar. Lukas? Ja. Ja, det var fartfyllt. Har ni alltså får du säga om ni har några fler resor planerade för på rimmen eller? Får du avslöja det? Ja, men det kan jag avslöja. Det har vi faktiskt inte. Men när vi väl gör sådana grejer så går det jävligt fort. Så skulle det vara så att vi... Alltså vi har ju definitivt det i åtanke när det blir lite varmare. Alltså nu måste vi åka till Grankan typ om vi ska ha bra väder liksom. Till Pablo. Ja, exakt. Sydamerika den. Men, ja just det, till Pablo i... Hur fan kommer du ihåg det? På riktigt? Tror du mera Escobar nu?
Nej, jag menar han som ni hyrde. Pa, ja, men alltså det här klippet är ju från 2018. Det här minns ju inte ens jag. Eller 2019. Sjukt. Äsch. Så jävlar. Min biten är jag väl inte. Ja, nu blir jag lite orolig här. Vad fan gör du på dagarna? Mm. Pablo, ja, just precis. Det. Förutom att dricka ett Fogadero. Ja, exakt. Precis. Nej, grabbar. Det där ska jag inte göra. Jag har för många timmar material. Det, nu så. Bra. Jag accepterar dig. Legenderna. Är det spökjakt imorgon eller? Ja, stämmer. Fan vad gött. Folk tror jag bullshittar med det här. Alltså här bara, du är inte alls med på spåret. Och folk har skrivit liksom att vi har snackat skit om LaxTon. Det har vi verkligen inte gjort. Det vi höll på att skita ner oss där i det huset alltså. Ni måste kolla imorgon. Ja, det kan jag tänka mig. Speciellt i Jonas. Var det för det ni snackade om i podden kanske? Alltså det som Kalle tog upp. Jo, men vi säger ju ändå i podden så här att ja, vi vet ju inte exakt. Vi kan vi lita på instrumenten. Vi känner ju inte dem liksom, men alla tillfälligheter. Vi har ju liksom hört ljud. Vi har ju med ljud på kameran, ja, som vi hör liksom. Ja, men jag tänker att folk kan tolka det som att ni är kritiskt inställda liksom till. Ja, men det är vi. Det är vi också. Men ja, det betyder inte att vi inte liksom vi vill inte kasta LaxTon under bussen. Vi kör helikoptern. Ja, vi kör helikoptern. Nej, precis. Så nej, det gjorde ni verkligen inte. Ja, det får vi se imorgon. Ja. Nej, men det kommer jag rös fan jag kollar på skiten. Ja, jag tror det blir bra som fan. När du kollar på den, inte när du var där. Jo, då gjorde man ju det. Men nu efterhand så fick man ändå samma känsla som när vi var där. Det var ändå nice. Nej, det händer märkliga grejer. Så här. Ja, det kan jag tänka mig. Vi kan inte förklara liksom. Vi testar ju alla verktyg innan, eller instrument. Och sen, ja, till slut så ja, går det loss liksom i hela jävla huset, känns det som. Och steg på vinden. Nej, ni får kolla. Jag vet inte. Jag är osäker om det. Jag gick från 25% till 50% typ i vad jag tror. Ja. Det kan finnas liksom. Ja. Det är ändå 50%. Ja, exakt. Det är en bra bit på väg. Men när jag är med om liksom, du vet, något fysiskt, du vet att en dörr öppnas eller någonting. Ja, precis. Det känns ju som att många, alltså så här, man, kravet är ändå att man ska bli helt liksom blown away eller någonting paranormalt. Ja, att man ska precis. Ja, men kraven precis. Höga, liksom. Ja. Har ni sett den här TikTokaren från UK som filmar, alltså det är dörrar som öppnas och stolar som kastas och sådär? Nej, jag tror inte det. Det är typ det enda kontot jag har sett som ändå känns äkta. Jag kan länka den sen. Ja. Vi gör det alltså. Jag har inte sett. Ja, ska vi röra oss? Back to war så. Yes. Alltså, de här. Det är fan folk uppe. Ja. Behöver du inte ha det? Oh, loadat. Vi pushar. Ta dem. Ja, det är ett gäng här borta. En dag. Det är jättebra. Ni får ha. Ja, vi håller träffan bara. Ja. Inte där. Lägger precision. Där bakom oss. Är du? Ja. Han man i bröderas. En nere. Från precision. Ja, landar in. Landar in. Vi kan. Antingen så har de inte droppat hållet. Oh, de snipar. Vafan? Oh, det är en till. Bra, Lukas. Ja. Jag rassar. Han är på taket längst upp. Är det en bomb-drone eller vad fan är det här? Ah, han kom. Det är en på taket, bossen vet. Vad är han uppe eller? Taket, ja, längst upp. Oj. Oh, han smög förbi dig, Elias. Ja. Men han är längst upp fortfarande, tror jag. Ja. Ja, det är han. Han är längst upp. Längst upp. Yes. Yes, yes, yes. Ja, han är lågt. Ta han. Nej, det är fler. Var? Nej, jag är inte. Lukas, nu måste vi tänka smartare. Okej. Ja, fan. Ingen stund om ni kan. Loppar, gul heter
Gulag? Ja, vi chillar lite. Här fanns det inte mycket loot. Nej. Jag är ändå sugen på att pusha. Ja, man blir det va? Ja, men det är en härlig känsla. Aj! De är precis här nere. Det var plates och skott och allt alltså. Så att jag vet inte. Precis känd. Ja, de är rätt nära här. Mer alltså. Nej men vad fan? Han kom. Nej. Ja men jag tänkte jag kollar läget. Nej, det var dumt. Fel av mig. Fel men ändå jävligt rätt. Ja, precis här eller? Vi får gå på en loadout nu. Ja. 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 Oh, jag ska sniper. Här nere, tack. Oh. Ja. Ja. Fan, det är från flera håll. 10 sekunder nu, 10 sekunder nu. Håll dig. Nej! Ja, det är synd. Nej, det är det. Ja, det är synd. Gänget. Gänget. Det är synd. Ja, det blir lite mackade, tror jag. Ja, det är där. Där har du ordet. Ja. Vi gör så här, Tarek. Jag kommer nog inte kunna spela så många games till nästa gång. Jag har ju lagt till dig, så nästa gång är du först in. Så är vi. Vi kör vidare. Ja. Ja, vad fan fler ska vi. Jag ska bara gå och kissa igen. Hallå. Kisspaus, ja. Eine Kissengepause. Alltså ni... Oh jävlar, du kan tyska. Det är efter det, kan jag säga. Eine Kissepause. Heter det väl inte, va? Vad sämsta. Kissengepause. Man lägger... Eine före och så låter ja, allt exakt. Tyskt. Man lägger liksom. Eine och så låter ja. Det bra. Och sen med lite självförtroende och uttal så är man hemma. Liksom. Ja, exakt. Min pappa höll en 10-minuters diskussion med en tysk en gång när vi fiskade. Och han, och han kan inte tyska. Så det var jävligt kul att lyssna på den där. Ja, jag kan tänka mig. Han har med ändå självförtroendet där. Ja, men inget tvivel om det alltså. Du ser, vad var det jag tänkte på? Jo, jag tänkte fråga ni som kollar och ni som är i skåden. Vad tycker ni det är kul att kolla på schack eller? Ja, som fan. Jag spelar mycket schack själv också. Så och du gör det? Du har kommit med och börjat spela schack. Ja, precis. Det är ju askul. Sist så gick det inte så bra. Alltså, vet du vad som är mest provocerande? Jag har ju ett annat konto jag spelar på. Och där spelar jag ganska stabilt. Men streamen får ner mig typ 400 elo. Generellt. Jag vet inte. Ja, men jag vet inte varför, vad det beror på. Men det är att man såhär... Men det är pressen. Ja, men det är samma typ med Warzone. Jag vet inte, såhär. Man sitter och tänker för mycket typ. Ja, man måste ju prestera liksom. Ja. Nu är frågan. Lighthouse. På tal om prestera, vad fan landar vi?
Lighthouse! Oj, herregud! Oj, oh, jävlar! Kolla! Kör! Kör, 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 kör! Lycka till! Kör bort den! Ja, folk vet en del. Jag kommer upp bra, Elias. Nej, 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 nej. Ja, de är döda. Bra, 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 bra! Du skämtar? Vi har vi. Var det inte typ 100 pers här? Jo, men det är fler folk nere, tror jag. Nej, det är fler folk här. Det är fler folk här på mig. Hjälp, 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 hjälp. Kom ner. Åh, helvete. Ah, fan. Ja, de är i husen där ute. Vad fan händer nu? Hur laggar jag till? Ja, det är freeze-lag ibland, alltså. Nej, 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 nej. Fan. Hela skärmen först. Ja, här är skärmen. Så är det okej. Ja. Yes. Ja, bra. Grymt. Ja. Ja, men så har de en mina. Kan vi pusha det tillsammans då? Jag kommer, Elias. Ja. Ja. Yes. Nej, nej, nej. Upplay från av oss. Ja, de är fortfarande i huset. Ja. Ja, jag kommer med dig, Lucke. Ja, vi pushar tillsammans. Nej, det är död, ja. De är uppe i light, alltså. Ja, det är de. Man rör ju deras jävla chatt, alltså. Är det något som har något att kasta upp, eller? Åh, oh, jävlar. Oh, de är längst upp, ja. Ja, den fick du. Nej, min SMG är fast i trappen. Jag åker fan upp. Jag åker upp. Ja. Ja. Hoppa in då. Vänta. Åh, vilka jävla campers då, eller? Wow. Hej då. Min broder. Ja. Ja. Nej, fy fan vad tråkigt. Nerifrån, nerifrån. Nej, men ni skojar. Det är inte. Tack om du kan. Snyggt, Lucke. Nej. Grymt. Fan, hur är det du där? Jag vet inte. För han är king. Ja, det var viktigt. Jag tog campen. Skulle. Åh! Är det bra att ni är inne i valet? Kom igen, gubben. Är det två lag, eller? Alltså, jag vet inte. Det kan vara 17 lag, alltså. Ja, det känns som att det är galet. Nej, alltså. Kom igen. 12 sekunder. Det är mer än 2 lag. Alltså. 12 sekunder. 8, 7, 6. Ja, då gör jag med mig lite. Ja. Bra! Snyggt! Bra, gubben. Kom här. Ska man vara lite... Ja, men bara, ja, vi bara flyger lite. Ja. Nej, jag gör som jag gjorde. Fuck. Jag gör som jag gjorde innan. Jag bara flyger rätt in i smeten. Nej, det ska inte det. Ja, vad gör vi då, Luke? Var vi någon... När kommer Lordat? Är det efter... Jag tror den kommer om 40 sekunder. Ja. 40 sekunder. Vet du vad? Jag går på den jävla skäven. Då kommer ni in snabbare. Ja, jag går på mig, alltså. Oj, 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 oj. Det var inte bra. Ja, det är folk. Nej, nu kommer det. Nu kommer det. Jag sticker på den, alltså. Ah, jävlar, bakom. Det är folk uppe vid där. Åh, oh, herregud, alltså. Ja, ah, det är folk där uppe också. Jag la precis köpa. Nu. Jag går. Du kolla då, tagga in i grottan. Ja, jag tror jag kommer dö nu om jag springer här. Alltså. Wow, här går en jävel. Satan, en här uppe också, är det han? Nej. Ja, men du skämtar. Ja, vi är helt blotta där vid lådan. Ja, det går inte att ta den, eller? Nej. Ja. Men nöd och näppa, alltså. Det är två lag som kollar på mig. De har båda här grann också. Och jag lever. Nej. Nej, det är sin... Nej, vi måste sticka härifrån oss. Ja, vi skiter i lådan, alltså. Det går ju fan inte. Jag har faktiskt min låda. Då kallar vi alldeles. Ja, du. Mm. Frågan är om du har sett i det. Nej, det är ju grabbar där också. Kom här, gubbar. Jag är i zonen, typ, alltså. Nej då. Jag lade in bakom här. Jag ser inte det, alltså. Ja, vi testar Lighthouse igen då. Back to the roots. Exakt. Ni flaskar in på Lighthouse. Jajamän. Toppen.
De... det är hela laget där borta. Och här nere också. Oh! Elias kommer in som en jävla... Du, Elias. Ja. Jag kommer. Ja. Det är bara två kvar. Oj. Nej, men vad fan? Ja, det är till. Är de kvar här inne eller? Oj, oj, oj. Där utanför. Nej, alltså det är, det är folk som kollar överallt. Från ja, meter. Ja. Hur fan är det här, Anders? Ja, men jag tänker att om vi bockar lådet kanske vi kan simma runt. Ja, det är en bakom den väggen. Ja, ja, han är där. Han är där. Nej, det är två gånger. Ah, det är så dåligt. Han kom in som en flygande. Ja, men jag sköt ju han för fan rätt på penis. Alltså, ja, nu är det tufft. Nu är det tufft. Sköt han rätt alltså på benet liksom. Jag tror du får ta honom. Ja, men det är dåligt. Jag får sitta lite högre, va? Ah, camper! Lola, camper! Ah, så varför ska jag få in det här? Så jävla dumt. Det är 11 sekunder, 10 sekunder. Ja, ah, det är så jävla... Nyta kamp, flyg och flyg. Ah, helvete. Bara kvar stacken. Det är så bra, det är så bra, det är så bra. Tog han. Ja, nu måste vi röra på oss. Helvete då, och så kommer stormen. Ja, exakt. Stormen. Jag funderar på om vi ska typ röra oss hit bort alltså. Ja. Ja. Ja, det ser jag. Jag gör det av taktiska skäl. Ja, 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 det är bra. Det är bra. Jag kommer att kämpa. Snyggt, snyggt. Det är folk här. Nej, det är fler folk här, tack. Det går inte. Nej, men de campar ju som fan. Jag lyckas på den. Jag hittar fan inget vapen här, eller? Akta bilen. Uff. Ett stopp. Där. Nu. Ja, men vad? Jag går fast loot. Kom igen. Där är Lucas. Ja, men det där var konstigt. Enemy dropping in. Ja, jag landade in på det, Lucas. Nej, det är för fan folk. Nej, han är på taket. Ingenting. Var är han? Jag har bakat honom, jag har bakat honom. Bomb drone. Kom här! Nej! Ja, så kommer den. Nej, det är utanför. Nej, det är ju haveri. Staxen, du får chilla lite. Ska jag chilla? Okej. Ja, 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 ja. Ja, men det är bra. Det var annars hade jag kunnat pusha dem och döda dem liksom. Med min pistol. Jaha, jag är så vant det. Nej, vänster om det nu. Ja, du ser vänster om. Vänta, vänster. Var fram nu, var fram. Nej, jag väntar. Jag driver. Ja, de kommer nu. Hanman är inom fyra. Hurri tillbaka. Då är jag trygg. Ja, jag känner fan det med alltså. Curry är tillbaka, då är allt bra. Curry kurrias. Ja, det är sant. Han har ont i axlarna. Där brast det. Nej, fan. Men, vi måste droppa honom helt annanstans. Ja. Stoppa in på första bästa. Det här blir skitbra. Ja, vi tar häng. Oj. Vad tänker vi nu då? Jag vet faktiskt inte. Det är lite bra grejer. Där. Där är det så. Aj. Nej, men Lukas. Det är så nära. Jag kommer bort till dig, Lukas. Men... Åh. Ja. Samma. Inga plattor heller. Nej, det känns så där med cirkel och vad man har på handen så att säga. Jag tror vi kan nog lämna det vid att det känns så där. Ja. Det känns så där, ja, precis. Ja. Frågan är om vi ska testa en bonder sen, för det finns ju quads på bonder nu med. En bonder? Ja, var... precis. Herregud. Hur länge sen? Lias, för fan. Hur många har du plays, Lukas? Ja, ja, egentligen. Hur många har du? Ja, många. Du är för gullig, Lias. Tack! Oj, tog gas. Ja.
Mycket pengar har vi? Ja, nu är vi i alla fall på samma ställe allihop. Vi har nästan tid. Nej. Ja, nu är det endgame, grabbar. Har vi råd där? Nej, det har vi inte. Nej, vi behöver 5000 till. Akta, han är där. Där då! Kom. Go for left. Åh, oh, jävlar, vet du, det här var inte nice. Undrar om det... Fast teamet, så. Det kommer du folk, in, det kommer folk överallt. Snyggt. Fy fan vad du är bra. Skämtar du eller? Längre bort. Jävlar. Lightning, ja. Yes. De är precis under mig. Lukas! När du vet det, pika inte då för fan. Jag såg på min mappa. Ja, det är någon sekund. Nej. Oj. Det är där. Vart? Ingen aning, jag fick en Semtex i huvudet. Men jag self-pressar, så det är lugnt. De är rakt ner här. Åh, snyggt. Men vad fan? Grymt. Stack bro, ner! Nej, han har en sån jävla äcklig, alltså den är så äcklig så det finns inte. Det är riktigt tjockande där alltså. Ja men såhär, det är ju inte, fan, det är ju inte ens roligt ju. Va? Jaha, ska jag köpa in nu i tanken? Ja, det är ju tanken då. Ja, jag får försöka. Hur mycket pengar har du då? Nu får vi tänka, dra in Curry så att vi vinner Lucas, så att han får spela och visa streamen. Nej, dra in Curry för han har 3000, han kan också dra in en till. Men vad fan, det är ju en tomte. Nej, det är synd. Fan, hörni. Det är synd. Det är, ska hur länge tänker du spela, Luke? Men jag kan köra en till. Ni gillar inte stora mappen, eller? Jo, vi kan köra stora mappen alltså. Ska vi testa? Det blir ju lite mer såhär... Ja, jag tycker ändå lite mer spänning, lite mindre rörigt. Vi kan testa i alla fall. Vi gör det. Åh, herregud. Men... det var jävligt kul. Ja, det hade varit kul att klatscha den sista där, men... Ja, men... ibland... Nej, det är lugnt. Säger jag. Men en sån jävla shotgun. Alltså jag fattar inte varför det finns såna vapen. Nej, den där shotgunen var vidare faktiskt. Ja, men det är inte så jävla kul för... det var ju samtidigt... kommer ni ihåg den här shotgunen som hade one shot? Alltså oavsett typ vad du träffar. Ja. Precis. De testade sig fram och sen nerfade dem och ja, det där har inte jag sett innan. Det sprutade för fan. Just. Raketjävlar, det är den shot. Ja, exakt. Ja, du späckade mig. Jag dog på en halv sekund. Ja. Nej, vi kör vidare. Yes. Du ser. Jag tror det här är mitt sista. Frida gick ut med Stella precis och vi ska kolla på lite film och käka. Ja, fan vad mysigt. Ja, det blir nice. Är det en film eller? Zone of Interest. Mm. Har ni hört talas om den eller har ni sett den? Nej, faktiskt inte. Känner inte igen. Det handlar om Rudolf Höss. Alltså en... Shut the fuck up. Shut up. Vänta lite nu, hur har han lyckats ta sig in hit? Where do you come from? Det är vår son alltså. Nej, han försvann nu. Så jävla god va? Nej, men det handlar om Rudolf Höss. Det är andra världskriget film. Såhär koncentrationsläger film. Och den går på bio nu. Men om man köper VPN så kan man se den i Sverige. För den finns på Amazon i USA. Tips. Ja, Kalle PV. Är den så jävla bra? Jag är taggad på serien. Zone of Interest heter filmen. Eller The Zone of Interest. The Zone of Interest. Yeah. Jag googlade upp den här, den ser fan intressant ut. Det blir nog att jag kikar på den alltså. Mm. Men du hörde vad jag sa va? Oh.
Ja, precis. Den finns på Amazon i ja. USA bara. Så kör ni också så här VPN när ni... Ja, kör du NordVPN eller? Ja, exakt. Jag kollade på den nya Hunger Games-filmen härom veckan. Har ni sett den? Ja. Är den ny? Den var, jag tyckte den var rysligt bra så. Oj. Ja, men den var bra. Ja. Så, ett tips till dig Lukas till nästa. Jag är ju filmkritiker. Nya alltså, fan vad roligt. Jag tycker de är bra. Hunger Games. Gillar ja, dem. Men du gillar ju Jennifer Lawrence. Väldigt mycket. Ungefär lika mycket som Katja, om man säger så. Precis. Nej, inte riktigt så mycket. Men vänta lite, vad heter den då? 2023. Ja, vad heter den? The Ballad of... Exakt. Någonting. Ja, Songbirds and Snakes, tror jag. Just det. Ja, det var väldigt mycket mer psykologisk än liksom än de tidigare. Vilken är er favoritfilm då? Det är ju Konings återkomst, Sagan om ringen. Ja, det är det. Den är bra. Den är vad? Ja, det är jävligt bra. Den är jävligt bra. Tack, en svår fråga. Ja, man har ju sen topp 10-lista, men välja en är så jävla svårt. Ja, jag kan ju en chain på det sättet. Vad sa ni? Django. Ja, det är, ja, den är riktigt bra. Håll på. Oj, jag har ingen koll på den här mappen. Passivt eller... Ja. Man gillar ju Tarantino liksom. Aggressivt. Ja, men vi kör här uppe. Tänker jag. Ja. Det kan vara, ett pop istället. Men vet ni vad som suger nu, grabbar? Vad suger? När vi är ute ur Gulag, då måste vi köpa tillbaka. Det är ju det som är lite... Du vet, man får vara på sin vakt lite mer nu. Ja, precis. Men vi måste ställa om till det. Exakt. Men jag tycker, alltså ärligt talat, jag tycker nästan det är lite roligare när man spelar stora mappen. Jag har sagt det till Carl och Jonas när vi kör gaming, men de är inte jättetaggade på det. Nej, det känns inte som det. Var? Fan, här. Jag vet inte. Jag försöker. Nej, jag tror det. Ja, jag tror han. Ja, han är där uppe. Han är låg. Kom igen. Vad håller jag? Håller, jag tack. Tack. De är uppe på tornet. Get to the safe zone. Han är där uppe. Ta honom. Han är riktigt låg. Så ja. Det är en kvar va? Viktigt. Ja, jag tror det. Ja, det var två. Nej! Var två. En tornet! Jag hämtar fortfarande. Nej! Nej, han är så jävla låg. Han är så jävla låg. Nej! Så är det så, ja. Och så drar man själv också på den. Snyggt. Ja, det här spårar det ju alltså. Ja, vi fick den hemma i alla fall. Ja, det var riktigt. Jag tror hans deras polare är runt hörnet alltså. Hörde ni också det? Att nej, de är längst ner. Vad är det? Jag sitter bak. Ärligt talat. Jag ska bara visa en grej. Kolla på det här. Vart är han? Där. Ja, vi kollar. Nej, det gick inte så bra. Jävlar. Send me the clip, man! Nej, det var inte det. Det var inte så bra. Jävlar, vilken små helikopter. Ja, det är så. Man måste tanka för att köra den. Jävlar. Jävlar. Gick det startade han? Ska vi ge oss in i den? Ja, men den behövs hjul. Ja, just det, ja. Ja, du kan inte lyfta med den. Bensintunkar, eller? Ja, det finns vissa ställen på mappen man kan få tag i dem. Men det är lite... Jag har sett vissa TikToks där de har dem i endgame. Det är ju asbra. Men... De måste ha mycket HP, eller? Ja. Det går typ inte ta ner den. Bra. Eller, klart det går, men ta tid. Och inte själv, fan vad gött. Fan, det är ju... Nej. Ska vi köpa, jo, eller? Det är någon helikopter, alltså. Det är någon helikopter. Va? Nej! Va? Jo, han smög. Vänta, va? Nej, men du, jag hänger med. Det fler uppe då. Holman, för fan, du bara ljuger. Vad fan är han nu? Vi skulle ha ljuga om det.
Han var fan där. Ja, han var ju, jag sa ju, han åker ju honom. Vafan! Han blir, oj! Där! Han är längst upp. De är tillbaka alltså. Ja, de är tillbaka. De är hungriga. Han hoppar ner. Kolla nu, där! Ta den för fan! Hade han träffat, jag hade fått spel alltså. Oj, zonen alltså. Oj! Ner höger är det folk. Ja. På min rosa ping. Japp. De fightas. Oj, de kommer här! Hoppa. Ja. Han är låg. Ett uppe. Han knockar. Teammate. Det är fler. Down. Oj, akta så. Oj, vi måste springa. Alltså snälla, vi dör väl inte. Jag har 15 plus. Nej, vi är loadat. Den är jättenära. Ja, vi går loadat. Ja. Vill jag få folk där eller? Den bakom mig för fan! Nej! Jo! Vad fan? Grabbar! Han sköt mig inte. Han smög på er. Riktigt. Nej! Riksbrål. Ja, stämmer det. Vilken jävel alltså. Det var det sjukaste. Holman, du har inte vänster om dig. Du har inte vänster, Holman. Två stycken. Abort, mission. Abort. Nej. Ja. Jag vet inte fan. Det är öppet överallt, tycker jag. Man kan inte göra det. Danne, va? Jag stoppar en av oss. Ja, men. Lyckan. En nere. Landar direkt på dig. Jag har min lobby nu. Bra. Down. Ja. Oh my god. En kvar va? Ja, topp, är det fler? Ja, det är en kvar. Ja. Han var fler. Jag kör med kemikasse på. Fan, jag stod dina kills nu. Ja, men det är lugnt. Det är för att jag missar. Ja, zonen är en grej va? Vi får... Ja, vad jävlar. Jag är in. Ändå bra. Vi ska flyga en bit här i alla fall. Vad fan? Vi håller ihop. Ja. Gött. Snyggt. Ja. Nej, det är gött. Än så länge flyter vi. Jävlar. Vi är med i matchen. Jävlar. Det här är ju lite mer glädje. Alltså, om man får en vinst ja. Här är det ju ändå lite... Ja. Gubbar. Tjena. Ja, han är cool. Fan, han springer. Mm. Ja. Det är förmodligen hela jävla ligan här. Ja. Snyggt. Det var bara teamwipe. Squad wipe också. Fan vad gött. Snyggt. Vi är på UV, grabbar. Gubbar. Det är gubbar på stationen. Ja, de har UV på oss. En egg glas här. Det är smoken. Frågan är om vi... Han köpte in. Vänta, sorry. Jag går höger. Bara för att ställa till lite. Jag springer rakt bakom här. Yes. Taket? Ja, han är på taket. Han är uppe. Ja, han är precis där. Nej, vad fan? Nej, det är lugnt. Nej, vi måste sticka. Jag salpar. Kör. Jag salpar. Men vad fan? Är han kvar uppe, eller? Nej, han är... Han springer så jävla på det. Snyggt. Här är Tempelväst. Platebox. Ja, jag har också en platebox. Bra. Jävlar vad vi bara förser oss alltså. Oh. Vi får göra det. Har någon varit i gulag? Det är ingen som varit där va? Jo, jag. Har du det? Kom. Jag var i början. Kom. Hä? Här. Vart är du? Gulag-ticket. Han. Ja. Här. Ja, jag hade ett sånt också innan. Jaha, du. Jag söker. Fan vad gött. Vi behöver det. Vi måste få tillbaka dig. Om du skulle landa igen. Du är teamleader. Okay. Ska vi köpa något när vi ändå är här eller? Ja, jag tänker UV kanske eller? Ja, jag köper en UV. Ni får köpa self eller något. Jag behöver 300 spänn. Jag tar 10 000. Ja, jag tar den inte också om det behövs. Men köp något mer. Ja, jag köper en precision. Ja, det finns mer om du grabbar, är det någon som har en fullmatad sniper? Alltså i sin loadout? Vi kan ju köpa en. Nej, eller, jo, det har jag. Jag har det. Har du det? Jag byter gärna min pulmiot alltså. Ja, men jag kan köpa en till dig. Men jag har inga cash. Ja. Jag börjar bli trött på den här även. Det är inget att ha en sniper i laget. Jag från den alltså. Ja, jag testar. Jo, men du kan ta... Jo, här. Puff, vad är det för sjuk kambo då?
Ja, det var något jävlar. Sån zombie. Jävlig porrig. Ja. Men då tar jag din kundemjot, Lukas. Ja, ja, tack så mycket. Den är bättre på long range. Ja, alltså jag tror jag har helt gamla inställningar på den. Ska vi se. Det är ju fan mina inställningar. Eller har du menat på pulmjotten? Ja, ja, exakt. Pulmjotten. Jag tror ja. Den är ja, galna inställningen. Alltså, ja. Jag tror det, de inställningarna var bra för ett år sedan. Liksom. Ja, jag fattar. Så det har säkert blivit nerfat. Jag har inte pillat så mycket. Okej. Okay. Nu springer vi helt yes. öppet på en bro också. Så. Kom här. Åh, det har varit så jävla kul om det hade gått bra denna. Ja, de frågade i chatten om det var från vinsten. Vi måste ju ändå skryta om det. Ja, jo men det ska vi vara tydliga med. Ja. Ja, precis. Hur är det katten? Jajamän! Klockan är 7. Insulin. Det är bra att ni har koll, grabbar. Insulin, 7. Ja, det är bra. Nej, men du kan sätta dig här uppe vid vakter. Ja, du menar att jag ska ge insulinet nu alltså? Ja, du behöver du göra det direkt eller? Då ska jag visa... Det är det som en utmaning. Då ska vi visa hur jag gör dem. Då tar vi... Tar vi en liten spruta. Ja, just det. Men jag har ju sprutan här så jag kan bara reviva. Aha, nej. Jag vet inte. Ja, där var jag. Jag har jobbat som komiker i 7 år om man säger så. Sitt. Nej men lugnt, jag håller på med sprutan här. Så ska vi se. Så. Sen tar vi 2 enheter. Ska vi ha. Jag revivar kissen här nu. Och nu. The cat is down. Så. Det är tur att vi är i cirkeln alltså. Så. Svårare än så var det inte. Nu när jag håller på så ska jag gå och kissa också. Vi ser. Så. Tjugo sekunder. Jag klarar mig, va? Vad fan har jag missat nu? Oj, ja. Sorry. Ja, vi måste. Vi måste. Ja, vi kör. Nej, helvete, jag dör en gulag. Nej. Ja, men vi kör in dig, det är lugnt. Men du fick 2 försök, va? Vi har degen. Nej, det är ju bara gula gränser. Fan vad de är. Tänk... De håller på. De sniper. Jajamän. Ja. Fan vad dumt. Nej men vi löser det. Det är lugnt. Ja. Vi har... Det är lätt hänt. We got the money. Fajda. Nej, inte hålla på. Ja, gå jag har nu. Råd. Kom igen. Vi går på... Vi går på varje minne. Jajamän. Jag kan köpa ut mina vapen också. Ja, det var bra beslut att råta vänster i alla fall. Annars hade du ju... Spring in i den ja, skiten. Ja, jag tänker att det kändes säkrast.
Men det är livat på UV nu grabbar och det plastar där framme. Ja, det är livat på wow, här uppe eller? På bystation. Ja, ah, okej. Men vi får nästan Jag hade kunnat lägga en position eller lite där, men då får inte jag springa in i och för sig. Vi får nästan typ tänk på att det är vi third part där. Ja, ja jag ser dem där uppe. Ja, oh, de är close. Nej. Okej, så vi tänk på stormen nu, vi måste röra oss. Ja, ni kan simma under vattnet, grabbar. Jo, men vi vill till bajen också. Ja, men eller vi kan ta någon bajen. Vi kör vattnet, vi kör vattnet. Helvete, helvete. Nej! What? What? Jag kan läsa under. Nej, vi kan alltså, jag orkar inte. Nej, du skojar med mig. Ska jag simma nu? Ska jag simma i 400 meter? Nej, de har sett mig också. Helvete. Nej. Nej, sluta nu. Har ni gulag också? Fan. Ja, vi har gulag kvar i alla fall. Ja. Ja, det är bra i alla fall att ni har gulag. Skum då. Nej, jag fick upp. Nej, men sluta! Åh! Nej! Gave it a solid try. Time to head back to base. Åh, jag orkar inte. Alltså, den jävla linan ska inte vara där. Nej, det där är fan dåligt. Ja. Vem plockade vi? Bra. Så ja. Jarrå. Holman. Men då är frågan, har vi någon bajsbish? Alltså det är typ om jag går snabbt på den bajen och försöker plocka in någon. Aj. Ni båda kanske får ta bort. Eller? Nej, vänta lite. Ja, men ska vi... Nej. Se om ni kan hitta loota en istället. Loota upp en jävel. En loadout. Eller bajson. Okej, men... Okej då. Vi får landa. Kolla där borta. Här då. Nej fan, det var ju jätte. Där du. Ja, du har kört inte landa där i alla fall. Nej, jag är råkörd i luften. Ja. Ja, ner bara. Fan. Ja. Och är du handman? Ja. Nu ska vi se här. Jag hade börjat ta mig till en bajs fort jag kan. Så... Men kolla om du kan loota istället. Jag tror fan. Nej. Kan vi hitta en så här portable bajson? Så är det. Ja, portable hade varit guld verkligen. Ja. Han fanns inte här. Du, ta den skäven alltså. Faktiskt. Ja. Ah, det stämmer. Gör det. Se om du kan gå under radarn här med de andra. Alltså. Nej. Gå, övervåningen kan du kika. Nej, skitsamma. Kör. Ja, sorry att jag sa såhär. Nej, det är ingen fara. Alltså jag tycker jag hör folk simma lite. Ja, jag tycker med. Jag försöker bara ta löpet in. Ja, kom igen. Du är framme. Det är olotat. Nej, det var bara våran mål. Okej. Kolla här. De är plejta. Ja men du, det är folk här. Thermite. Nej! Ja, det är synd. Det var inte lätt i det läget alltså. Det är snidigt faktiskt. Verkligen GG boys. Ja, bra spelat. GG. Kul att spela med er. Detsamma. Vi syns nästa live, då kanske blir lite annat schack eller liknande. Vi får se. Yes. En vinst. Yes. Ha det gött grabbar.